Process 9. Lite krön, 350. Höger 6, 800. Lite krön, 220. Sen höger 1 plus. Vänster 3, slipper 2 plus. Och i spåran. Höger 5, 80. Vänster 4, minus 50. Krön 80, höger 3. Slipper 2 plus över krön. Slipper 2 plus över krön. 100. Lite krön, 10. Kort höger 3 plus lång kast. 40. Vänster 3, halv lång. Krön i vänster 4 minus. 5. 30 krön i vänster 4 minus. Kort höger 5. Kort vänster 6. 60. Kort höger 4. Krön i kort vänster 4 plus. 60. Höger 4 plus. Lite krön. 60. Pass upp vänster 4 minus. 10 liter. 60. Litet lyft 100. Höger 4. Kort. Vänster 4. Kort. 120. Höger 4 plus. 60, vänster 4, över lite krön, 60, kort höger 5, vänster 5, 60, vänster 3 plus, 10 över krön. Och höger 4, vänster 4, krön i kort höger 4 minus, krön, 60, break, kort vänster 4 plus över krön, ner 60, för hård håll, höger, 60, kom igen, kom igen, kom igen. Vänster 6. Det var värsta hålet på inre. Jaha. 250. Höger 4 plus. Long cut. Vänster 6. Höger 5 liter krön i kort. Vänster 4 plus. Öppnar. 100. Krön till vänster 3 plus. Kort på den. 80. Krön 80. Vänster 6 plus 350. Lite krön, höger 5 plus. Ny på något, håll in över krön och fläck. 120. Vänster 6, 80. Kort höger 5 plus och lite krön, fläck. 300. Vänster 6 plus över krön, 150. Krön 80. Lite krön, 120. Vänster 6, minus, ny på något. Lite krön, pass upp, höger 4. 80 till den, höger 4 plus. Stort kast. 120. Varning. Vänster 5 liter 4 till krön 20. Vänster 2 plus. 20 till vänster 2 plus. 60. Höger 2. 6. 120. Vänster 3 plus. 60. Kort höger 2 plus. Till krön 300. Kort vänster 5 i höger 1 plus. 80. Krön. Till vänster 3. Lite minus innan trädet. 30. Vänster 2 plus. Höger 4. 80. Höger 4 minus. Vänster 4 plus. 60. Och mål 60 och krön 50 och vänster 4. Mycket bra. Och tre bättre här med.